Nej, nej. Jag hinner inte ladda så mycket ändå. Du drar direkt efteråt, va? Ja, så fortsätt. Ja. Hon är 7:55. Det har gått en minut. En minut. Det är någon annan.
Räkna in, räkna in!
Ut med överkroppen istället. Det är jämnt. Andra vita. De vita är bättre än andra. Och lite övertag. Nej.
Nästa med! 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 Nästa med!
Tira, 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 tira
Jag ser, du ser nog bättre än mig, tror jag. Det är domare för fan, jag ser inte sånt. Det blev mål, det såg vi i alla fall. Eller 18 kvar. Thank you.
Fortsätt jobba under stöd på den armen och backarna. Fortsätt så. Mina. Den har gått med bollen. Nu lägger vi på en 8 minuter där för bollhämtning. Men om de tycker det är lika bra när de leder. Kalle, Kalle.
Come on, come on, come on.
tillbaka igen. En som möter också grupp. Kom igen Sebbe, ingen back. Kom hem igen. Kom igen!
Oh, thanks a lot.